Hej allihopa! Välkomna till mitt tredje avsnitt av min svenska stickpodd. Mitt namn är Hanna. Jag är en skåning som sitter på Tasmanien i Australien och spelar in de här videosarna om stickning och ull och annat smart och gott. Välkomna hit! Välkommen om det här är första gången du hittar hit eller om du har sett mina andra svenska avsnitt eller om du har sett mina engelska avsnitt, Rose Hip Knits podcast. Det är söndag morgon. Jag har kommit ut till min studio med min kopp te. Min studio är full av mitt handfärgade garn, mina andra garner, min spindel och min ull, min symaskin, mina tyger. Många saker och prylar. Jag har ett litet företag där jag handfärgar garn, Rose Hip Island. Och jag har precis skapat min egna hemsida för det, egna nätshop. Och jag har flyttat från Etsy efter att ha varit på Etsy i 5 år. Idag är det alltså söndag. Det är lite molnigt ute. Vi har haft en väldigt fin vecka med kanske 20 grader på dagen, solsken. Väldigt fint. Det är ju höst här. Mars är första månaden av höst. Så vi går ju nu mot april, så ännu mer höstigt. Hösten här är ju inte riktigt som hösten i Sverige. Nu är ju hösten väldigt olika i södra Sverige jämfört med norra Sverige. Men här är allting lite mildare. Så vi har haft upp mot 20 grader på dagen och solsken. Men det är ju så att dagarna blir kortare och nätterna blir kallare. Men det är fortfarande helt okej. Men idag ska det börja regna lite senare. Så jag tänkte jag skulle passa på att spela in nu innan det blir allt för grått och mörkt. Det är ju så att allting är lite upp och ner i världen. Jag ska väl främst prata om min stickning och sånt som är lite roligt och mysigt, men med coronaviruset ute i världen och hur vi alla har fått ändra på hur vår vardag ser ut, så känns det lite konstigt att inte nämna det alls. Det är säkert så att allting bemöts eller kontrolleras, jag vet inte riktigt hur jag ska säga det, men olika länder i världen har väl olika strategier för hur man ändrar på saker och ting för att lindra spridningen och konsekvenserna av viruset. Så som, och även i Australien är så att olika stater har olika sätt. Men jag kan ju säga hur vår vardag ser ut för tillfället och hur den har blivit annorlunda. För 2 veckor sedan så bestämde våra döttrars skola att de skulle börja med distansundervisning. Så vi har haft hemundervisning i 2 veckor nu. Men med väldigt starkt direktiv eller med mycket involvering från skolan. Det är inte så att vi har hemundervisning och bestämmer själva vad vi ska göra och när, utan våra främst för vår äldsta dotter får uppgifter varje morgon som hon ska göra. Och de har spelat in videos på undervisningar. Och de har chat som de faktiskt alla är med på när de pratar om saker. Så att, det har varit väldigt fullt upp. Jag tror att lärarna var väldigt på G när det hela började. Och de var oroliga för att studenterna skulle ha det tråkigt. Och de ville se till att alla hade mycket att göra och alla fick stöd. Men det var kanske lite mycket väldigt överväldigande. Bara att lära barnen hur de skulle använda plattformen som de gör arbetet på. Det var ju väldigt brant inlärningskurva för att få dem att kunna göra det. Och sen då allt så de faktiskt skulle lära sig. Så jag tror att skolan insåg efter en vecka att de hade kanske tagit i lite väl. Så nu har det lugnat ner sig lite grann. Och de förstår att
alla familjer har ju andra saker också som pågår i livet. Och att det viktigaste är inte att undervisningen fortsätter på en väldigt intensiv nivå. Utan vi håller saker gående och ser till att alla mår bra. Min yngre dotter som är 6, som går ju då i 6-årsgrupp, kallar man det kanske, vet inte, prep kallar man det här. För henne är det lite annorlunda, för de har ju börjat att lära sig att läsa och sådär. De håller ju på med siffror och bokstäver och läsa och andra saker. Men det är mycket lättare att göra det i sin vardag ändå utan att ha något strikt schema eller sådär. Men det är ändå så att lärarna spelar in videos på olika aktiviteter och det finns mycket resurser där för de som vill ha det. Samma dag som barnen började med sin distansundervisning så började mitt jobb arbeta på universitetet i deltid. De sa till oss att de som kunde skulle jobba hemifrån. Så jag har ju jobbat hemifrån också då de senaste 2 veckorna. Förutom i fredags var jag tvungen att åka in till labbet för att analysera några prover. Och jag behöver nog åka in en gång denna veckan också för att ta hand om några prover. Men sen tror jag inte det kommer vara så mycket mer labbarbete. Jag är inte riktigt säker. Men det mesta som jag har att göra kan jag göra hemifrån. Min man, han har jobbat som vanligt ungefär. Fortfarande, men har precis beslutat att de 2 som jobbar i hans labb, de ska jobba i skift, så de jobbar halva dagen var. Så att vi kommer alla vara tillsammans hemma åtminstone hela förmiddagen fram till lunch. Det känns skönt för mig att inte vara hemma med barnen ensam hela dagarna, för att det har varit väldigt intensivt. Bara skolan har varit väldigt svårt. Min äldsta dotter och behöver mycket hjälp och mycket, jag behöver motivera henne hela tiden för att göra det hon behöver göra. Och min yngsta dotter, hon vill ha någon med henne hela tiden och hon vill göra saker, men hon vill inte göra det själv. Så jag har sprungit mellan de 2 och det har varit riktigt galet. Men vi är i alla fall så att vi håller vårt avstånd till andra i samhället. Och förhoppningsvis så, ja, vem vet när allt det här kommer att vara över och vad som kommer att hända. Men snart är det påsk och då kan vi bara vara hemma och ta det lugnt utan att tänka på allt som behöver göras. Vi har det rätt så bra där vi är. Vi har ett stort hus, vi har en stor trädgård och vi har det rätt så bra hemma. Så länge de mest nödvändigaste sakerna stannar öppna, som mataffären och posten och sådär, så kommer det att vara okej. Så ser det ut här med det, men jag vill ju mest prata om stickning och ull och sånt som jag verkligen gillar. Så som ni kan förstå från hur jag berättade. Kommer solen in? Nej, vi tar det som det är. Så de senaste 2 veckorna har det varit ganska så stressigt. Men vi har väl alla insett att det viktigaste är att alla mår bra och det är mycket oro och så. Så vi försöker ta det lugnt. Vilket inte alltid är lätt, men vi försöker. Jag har försökt att sticka och använda stickningen som någonting som lugnar ner mig och som jag kan fokusera på för att inte låta tankarna gå iväg. Men jag har inte haft så mycket tid att sticka. Jag är inte van vid att ha alla hemma varje dag i veckan. Jag är van vid att ha 2 dagar i veckan när jag jobbar ensam hemifrån. Och då kan jag jobba effektivt och även ha mycket tid till mig själv att göra sånt som jag tycker om, som sticka och spela in podcast och sånt. Men efter att ha haft en vecka och var på absolut högsta nivån av stress så insåg jag att jag behövde
kanske ta hand om mig själv lite mer och ta lite tid till att sticka. Och sånt som lugnar nerverna. Så det har jag gjort. Okej, lite te och så ska vi visa lite stickning. En sak som jag har stickat färdigt var från den här boken. Som nu alla stickare i Sverige har sett. Hönsestryck, A Love Story av Anna Bauer. Som jag fick i julklapp av min mamma. Jag använde den för att sticka ett par vantar. Som jag också tog med i en knitalong. The Woolly Thistle Mitten Knitalong 2020. Det är en knitalong som jag har varit med i varje år sedan den startade. Först försökte jag göra den här vanten med tumkil. Jag kan inte visa för mycket. Jag testade, men jag hade fel masktäthet och de olika mönstren som jag använde passade inte riktigt. Och jag tror jag visade, men inte om jag visade dem på min svenska avsnitt, men jag visade dem på min engelska podd. Och Annika från En by på landet, en väldigt trevlig podcast som jag tittar på, hon föreslog att jag skulle sticka tätare såklart så att vanten blir mindre, men också att jag skulle använda mönster repetitioner med färre masker i varje. Så jag tänkte på det och jag gjorde även så att jag bytte till nästa vante i boken, en helt vanlig vante heter den. Så ser exemplet ut. Så det är en vante som inte har tumkil. Och det bara kändes som att det var lite enklare. Och jag valde mönster från den här boken då. Och gjorde två vantar. Såklart ett par vantar. Och jag använde garn som jag köpte i Riga, tror jag det var. För ett par år sedan. När solen får jag nog göra någonting åt. Så jag gjorde de här vantarna. Jag gjorde det lite enkelt för mig själv. För jag gjorde en enkel resår. Att börja med. Och jag gjorde bara en färg. Det vanliga tummar. Så använde jag det här garnet då från Riga. Och jag gjorde inte likadant någonstans. Men mönsterborden är samma. För båda två. Men med olika färger. Så jag måste ha fyra eller fem färger. Rosa, blå, gul, grön, lila. Fem färger. Och de blev väldigt bra. De passar jättebra. Så de blev jag väldigt nöjd med. Och det var härligt att använda det här garnet som jag köpte för några år sedan. Jag har följt användning av det. Jag hade tänkt att jag skulle sticka vantar av det. Men jag hade påbörjat några och inte kommit någon vart med det. Så det var skönt att få använda det. Dessa, jag tycker de är jättekul. Så bra. Och jag är ju såklart sugen på att göra mer hönsestrick. Något större projekt. Min dotter, hon såg shortsen. Och hon var sugen på ett par sådana och ville gärna att jag skulle sticka ett par sådana till henne. Hon har det med solen om jag ska ta ner gardinen lite grann. Det verkar okej nu. Så det är någonting som jag har stickat och blivit färdig med nyligen. Jättekul. Och jag tror jag vill göra en kofta eller en tröja till mig själv. Men vem vet, kanske det blir ett par shorts till en sexåring. Jag har definitivt i alla fall garn som jag kan använda till det. Mitt nästa projekt till mig själv i hönsestryck tror jag att jag skulle vilja göra och använda mer neutrala färger. Eller kanske handfärgat i mer multifärgade garner. Se hur det blir. Så det är dem. En annan sak som jag har nyligen stickat färdigt är ett par strumpor i mitt egna handfärgade garn. Och det är Hermione's Everyday Socks. Så ser de ut. Det här är en ny färg. Ny garn
nytt garn, ny garnfärg, jag vet inte vad det heter på svenska. Colorway. White Opal kallar jag den. Den är ljus, ljus rosa och har spräcklor och sådär i gult, rosa, lila och grått. Och jag bestämde mig för att göra ett par Hermione's Everyday Socks för att jag gjorde ett par i bara ett fabel sockgarn flera år sedan. Och de har varit, jag har använt dem rätt så mycket på det senaste och jag tycker att de sitter bra på och jag tycker om det här, den här strukturmönstret i de här strumporna. Så jag bestämde mig för att göra ett par sådana till. Så de har jag gjort. Jag tror om jag håller mig här bak så är det okej med solen. Så det är ett par saker som jag tänkte jag skulle visa som jag har färdigt. Sen har jag ett par saker som jag jobbar på för tillfället. Jag ska börja med att visa vad jag huvudsakligen jobbar på. Eller stickar på för tillfället. Det är en teststickning för vad heter hon nu igen? Kristen Finlay som är handfärgare i det australiensiska företaget Skein. Hon har sina garner över hela världen tror jag, i olika butiker och sådär. Hon är i Coffs Harbour tror jag, på östkusten i Australien och har färgat garn i minst 10 år har hon haft sitt företag. Hon var en av de första i Australien. Jag tror jag pratade lite grann om hennes garn i det första svenska avsnittet som jag spelade in. Hon har även en podcast som är trevlig att titta på. Och hon designar olika stickmönster. Och hon har nyligen designat ett helt gäng med olika saker i hennes garn. Och en av sakerna är en tröja som heter Freewheeler. Och hon la upp en bild på Instagram och sa att hon behövde teststickare. Och jag tyckte den så kul ut. Och det var en tröja som hade ett sockgarn och ett mohair silkgarn tillsammans. Som hålls tillsammans när man stickar. Och det tycker jag är så kul för tillfället. Så här är Freewheeler av Kristen Finlay och Skein Yarn som jag har stickat på. Jag använder mitt egna handfärgade garn i, ska vi säga, jag har de här två i Calm Waters kallar jag dem. Jag ser att det är blå och lila. Så det är de två jag använder. Det är en väldigt annorlunda konstruktion till vad jag har stickat tidigare. Det är, jag tror det heter det batwing sleeve eller någonting. Och hur man stickar det är att man stickar fram och tillbaka med förkortade varv från bak i nacken ner med även med armarna. Så ett stort stycke med förkortade varv. Och sen så plockar man upp maskor och gör ena framdelen och andra. Och sen tar man ihop dem och stickar ner. Och det inkluderar även då armarna. Så när jag stickade hade jag inte riktigt koll på vad det var jag faktiskt gjorde. Jag bara fick följa mönstret och tro på mönstret och att det skulle ordna sig. Men till sist så hade jag då bak och fram och så gjorde jag Kitchener på de här små ärmarna och satte ihop fram- och bakstycket och nu har jag börjat sticka neråt. Så att först är det ju då rätstickat, så man gör inga aviga masker. Så det var rätstickning så här när det var fram och tillbaka. Och nu när vi stickar, eller jag stickar runt på kroppen så är det då slätstickning. Och för att få den här då batwing-effekten så är det ju väldigt mycket att vad heter det? Intagningar på vartannat varv. Så det är ju en väldigt skarp linje av maskning.
Och så ska det allt på något sätt bli en tröja. Och jag tyckte att färgen blev väldigt bra. Och jag tror att även om, jag vet inte hur lätt det är att använda en tröja av den här stilen. Men jag tror det kommer att bli bra. Om inget annat så är detta en färg som min äldsta dotter verkligen älskar. Så att om jag inte känner mig bekväm i den så kanske hon gör det. Hon tycker om lite tufft mode. Men det har varit väldigt kul att sticka. Det var väldigt kul att se hur allt kom samman. Till slut. Jag stickade den här på 2,75. Och jag har ingen lång som sticka. Så att det var väldigt, jag kan inte liksom testa den så lätt. Men jag gjorde faktiskt så att när jag hade tagit ihop fram- och bakstycke att jag tog den på en längre sticka av en annan millimeter storlek. Så att jag kunde ta den på mig. Och den gick på mig, den passade. Så att vi får väl se hur det är när den är helt färdig. Man ska också göra en mudd här sen. Och en I-cord runt halsen. Men det var kul. Kul att göra den. Jag har använt en full 100 grams härva av sockgarnet. Och en full härva av mohair silk. Och nu håller jag på att jobba med de här tre. För att jag var inte säker på att jag var inte säker på att jag behöver mer än en härva. Två härvor av silk mohair. Så jag ville inte starta på en tredje. Så när min första mohair silk härva var slut så började jag att bara alternera sockgarnet och köra med samma silk mohair. Så den här, när jag stickade fram och tillbaka med förkortade varv så kunde jag inte alternera garnet utan det är samma. Och sen så när jag började få slut på den första härvan så började jag att ta in min andra härva. Och nu så alternerar jag med min andra och tredje härva. Komplicerat. Men jag försöker att få det att allt liksom blandas samman. Så det inte blir några stora konstiga övergångar. När jag har bytt garn. För det är ju handfärgat garn och det är alltid lite skillnad mellan härvorna. Och speciellt är det så att när jag använder mitt egna handfärgade garn så försöker jag ta. Om jag har färgat 10 härvor så försöker jag ta. Av de som är mest olika de andra. Så ofta kanske jag får den som är mörkast och den som är ljusast. För att jag vill att det som jag säljer är det som är mest likt varandra. Så det gör ju det liksom ännu mer olikt det jag använder. Jag kan också säga det att den här tröjan som jag använder är också av garn som jag har färgat. Det är min Golden Leaf färg. Och jag har färgat den på en bulky. Ett garn som jag köpte på Bendigo Woolen Mills i Bendigo. Det är inget garn som jag färgar och säljer. Utan det var bara något som jag gjorde till mig själv. Jag kommer inte ihåg vad den här heter, den här tröjan. Men den är ganska så boxy. Och den är, jag hade inte så mycket garn så jag bara stickade till jag hade slut på garn. Så den är så här konstig längd, lite kort för boxy. Så det är en skön hemmatröja. riktigt mysig är den. Jaha, vad mer jobbar jag på? Jag har en annan tröja som jag stickar på. Och det är en modifierad magnolia av Camilla Vad. Jag använder, jag gjorde en adventskalender med minihärvor. Jag tror jag gjort om 3 år nu. Och förra året, 2019, så hade jag en 100 grams härva på juldagen. Av en färg som jag kallar Special Blend. För min adventskalender var hade ett te-tema. Så jag hade några av de här härvorna kvar. Och skulle göra en tröja. Jag började göra den här tröjan. Och jag använder Magnolia av Camilla Vad. Som bas för hur jag har gjort mina ökningar på oket. Jag har ju en helt annan stickfasthet. Så jag har fått ändra liksom vilken storlek jag gör. Och allting sånt där. Men
den håller jag på med. Nu är det bara att sticka rakt. Jag gör inga intagningar eller någonting. Jag har gjort en sån här tidigare på med annat adventskalendergarn från 2018. Så det är bara enkel stickning rakt. Rakt ner till den är tillräckligt lång. Och sen tar jag upp för armarna och bara sticka dem rakt. Även dem. Så den stickar jag på. Inte så mycket. Jag måste göra klart min teststickning av min andra tröja. Men den här, det är en skön avslappnad stickning. Det är lite grann som att sticka ett par strumpor eller någonting. Det är bara runt, runt. Men jag tror att den kommer att bli väldigt bra att ha i min garderob. Enkel att använda till olika. Så, menar jag använder mest jeans. Jeans och sticka tröja, det är min go-to. Det är det jag använder mest. Jag har tur som jobbar i ett labb. Och jag behöver inte ha någon formell klädnad eller ha någon uniform. Eller något. Många i Australien har ju uniform på sitt jobb. Jag jobbar mest bara för mig själv i mitt labb och kan ha på mig vad jag vill. Så det är jeans och sticka tröja nästan 12 månader om året. För det är kallt, så även på sommaren så går det bra med sticka tröja. Okej. Sen har jag ett par strumpor på gång också. Nu ska vi se. Jag är med i Kias bod Free Socks 2020. Och nu har jag inte de här att visa. Men jag gjorde januaristrumpan, februaristrumpan och marsstrumpan. Och nu precis, jag tror igår, så släppte Kia vilket mönster det är i april. Och jag trodde vi skulle få något lätt nu efter att vi gjorde en Lemini Socks i mars. Vilket var lite grann ett äventyr. Men nu i april så ska vi göra sticka de här väldigt flerfärgsstickade sockarna som ser lite pilliga ut. Men jag ska försöka hitta något garn till det senare idag faktiskt. Någonting från mitt garnlager som jag kan sticka de strumporna i. För jag ska min son se till att sticka dem och försöka. Nu har jag kommit så här långt, 3 månader. Så nu ska ni kunna fortsätta. Och jag tror att det kommer att vara lite mer tid än vanligtvis i april. Att kunna sitta ner och sticka strumpor. Men i alla fall, jag har stickat färdigt sockorna för Free Socks 2020. Och jag behövde någonting lätt. Jag tror det här var när hela den här pandemin och allting som startade och allt kändes lite osäkert. Jag behövde bara enkla strumpor i något kul garn. Och ett par, något som jag hade haft i tanke att göra ett tag var att använda några enkeltrådiga sockgarn som jag hade i mitt garnlager. Det här är en som jag har stickat ett par andra strumpor av. Och det här är en Viking of Norway, tror jag den heter, en då enkeltrådig superwash ull. Så de här är rätt så lika varandra. Och jag tänkte eftersom att jag bara hade kanske 25 gram av den här, att jag skulle göra ett par rag socks av Vicky Vira, Mia Demo. Jag har gjort 2 av dem innan. 2 strumporna har använt det mönstret. Och de är bara så roliga att göra, för man ändrar färgen och man använder garner som ändrar färg eller är självrandande. Så är det ju, det är bara så kul för färgen ändras och man får fram effekter som man inte kan föreställa sig innan. Så jag har använt de 2 garnerna och börjat sticka en rag sock. Så det gröna går väl från väldigt lysande grön till lite mer militärgrön och tillbaks igen till det mer starka gröna. Medan den här andra, den går ju då från lila till blå. Och sen så tror jag att det ska vara grönt och rosa i den. Men jag har inte kommit till de färgerna än. Så jag undrar om jag ens kommer att få de färgerna i den här strumpan innan den ska avslutas. Det kanske blir så att den andra strumpan ser helt annorlunda ut. För att färgrepetitionerna på denna är så långa. Varje färg är så lång innan det ändras. Men den har jag i alla fall börjat på.
Jag har inte riktigt stickat på denna. Sen, jag tror det var andra veckan vi började med distansskola. Och jag kände att jag kan inte springa runt hela dagen och försöka hålla koll på mina barn. Och se till att de gör vad de ska göra. Jag måste ha någonting i händerna och någonting så jag känner att jag är produktiv. Och liksom får någonting gjort och gör någonting roligt. Så då börjar jag på ett par till rag rag socks. I två restgarner jag hade. Bara enkla sockgarner. Inget speciellt alls. Inga fina. Men okay, jag har stickat strumpor utav båda de här två innan. Och jag började med ett par till rag rag socks. Och så här ser de ut. Så det som är grått och lila, det är ett självrandande garn. Och det andra är bara så här multifärgat. Så ni ser, det blir lite så här pooling av det. Jag tyckte de var ganska kul. Så jag rekommenderar verkligen rag rag socks. Det är jättekul när man har så här halva härvor eller nystan av strumpgarn, sockgarn. Kunna använda dem tillsammans och få leka med färger och sådär. Det är jättekul. Vicky Vira, Mia, hon har också ett sockmönster som heter Happylicious Socks. Och jag tror det är med 4 varv av varje färg. Medan Rag Rag är 2. Jag var lite osäker på detta innan, hur de var olika, men jag tror det är det. Så jag gör dem som heter Rag Rag Socks som är 2. Varv av varje färg. Och så byter man. Så det är mina strumpor som jag har gjort för att ha någonting lite kul och lite lätt. För att använda upp lite av det jag har i mitt garnlager. Av garner som kanske inte är sådär jättespännande. Men de blir kul när man gör någonting lite annorlunda med dem. Och mixar med varandra. Och sen, nyligen så började jag på ett nytt projekt utav också restgarner i mitt lager, men restgarner av mitt egna handfärgade garn. Så lite roligare. Jag har det här White Opal som jag gjorde de här Hermione's Everyday Socks av. Jag hade den och jag hade restgarner från min strumpa som jag gjorde för Free Socks 2020. Röd. Sen så har jag samma garnbas. Så här min Dandy Sock. Så det här är alla garner som jag har färgat. Det här är en orange som jag gjorde ett par strumpor till min dotter av. Och jag har en sån grön melerad i samma bas. Och sen så hade jag ett par fulla härvor som jag hade färgat med mina döttrar. Så jag hade en grön. Som jag färgade med mina barn för ett tag sedan. Och även en grå som vi färgade tillsammans. När vi färgade dessa så skulle vi färga regnbågen. Så jag hade mixat upp färger i primärfärgerna. Och såklart, de hällde på och hällde på färgen. Så till sist blev det grått och rött. Inte alls mycket melerade färger utan det blev så. Så jag hade dem som jag vill göra i ett projekt tillsammans. Och det är en podcast som jag tittar på från Kanada. Cozy Up Knits. Det är 4 systrar som bor i Kanada och spelar in en stickpodcast. Jag tror vanligtvis spelar de in en gång i veckan. De träffas hemma hos sin mamma och spelar in en podcast. Nu tror jag det är lite annorlunda för nu med självisolering och sådär så gör de lite annorlunda. Men de är väldigt avslappnade och roliga. Först när jag tittade på det så tyckte jag att det var lite jobbigt för att jag visste inte riktigt vem som var vem och de pratade i munnen på varandra och sådär. Men nu tycker jag bara det är mysigt. Det är liksom, de är systrar och de skämtar och har roligt och det är avslappnat. Och det är inget liksom, det är med i sitt kök och ibland så kommer det någon in och det är bara, det är mysigt. Och 2 av de här systrarna, de gör stickmönster. Och jag hade köpt ett mönster. Cozy
Comfy Cozy Trio heter det. Det är ett mönster där man får mönster till en halskrage, ett par halvvantar och en mössa. Med vad heter det? Slip stitches. Jag ville göra halskragen. Så jag började på den. Och så här ser det ut i början. Så jag använder den gråa som min huvudfärg. Och sen så använder jag den först den röda nu. Och sen så ska jag nu ha en grön kanske. Så den är ju rätt så stor. Så det här är nedandelen då. Men det också är så att man minskar på vissa avstånd. Så den kommer att bli mindre och mindre. Så den sitter lite så här och tajtar uppe vid. Och sen att den liksom pösar ut lite grann. Så det var någonting jag hade tänkt göra länge. Inte riktigt få tummarna loss. Och nu tänkte jag att nu, om någonsin det är tid att göra det här, så är det nu. Jag behöver någonting som jag vill göra, någonting kul. Använda mina fina handfärgade garner. Så jag började på denna för att ha någonting annat än tröjor och strumpor. Och jag hade ett en stickkväll med några kompisar i Adelaide. Om kvällen på Zoom. Så vi satt vid våra datorer med vår stickning och pratade. Och hade mysigt. Och då stickade jag på den. Så det är eftersom att det är. Vad heter det på svenska? Slip stitches. Eftersom man gör det så tar det ju. Det känns som att det tar dubbelt så lång tid att komma någon vart. Man stickar bara vart annan maska. Men. Det är kul. Så jag ser fram emot att snart få byta färg. Till min nästa kontrastfärg. Så det är den sista saken som jag stickar på. För tillfället. Och det är allt tror jag. Nu så väntar jag på att. Min man ska komma tillbaks med barnen från en liten cykeltur. Och han ska klippa gräsmattan innan det börjar regna. Och jag ska väl hitta på någonting kul med barnen. Kanske det är en bra dag för att baka någonting. Eller göra någonting sånt. När det väl börjar regna så blir det väl lite innetid. Det har varit jättekul att få ha lite tid här ute bland alla mina garner. Och prata om min stickning och... dricka lite te och ha det mysigt. Jag hoppas att ni alla har det bra. Att ni tar hand om er. Och att ni fortsätter att sticka och göra saker som ni tycker om. Om ni har några frågor. Eller om det är någonting som ni vill att jag pratar om. Så lämna en kommentar. Jag mest tänker att jag sitter här. Har det lite skönt och pratar om stickning och får prata lite svenska för en gångs skull. Jag har mer än någonsin verkligen uppskattat alla som lägger ut poddar och videos på YouTube. Svenska och andra från andra länder. Det är så skönt att känna att man har vänner ute i världen. Och att man inte är ensam. Med allt som pågår. Och jag tror alla känner sig lite förvirrade. Så där, det känns så. Men vi har någonting att hålla fast vid. Och det är vår stickning. Och allt som stickningen ger. Men det var allt jag ville dela med mig av denna gången. Jag tror att jag ska gå och göra en ny kopp te. Och sen hitta på någonting kul för oss att göra idag. Kanske ha lite tid ute först innan det börjar regna. Det känns som att det var någonting mer jag skulle säga eller kunde säga. Men jag vet inte riktigt vad det skulle vara. Nu minns jag inte någonting. Men ta hand om er allihopa tills vi ses igen. Och om du inte redan har sett mina engelska avsnitt så får du väldigt gärna
titta på dem. Det finns en hel del av dem och mycket stickning. Ta hand om er. Hej då!